alla vuxna som har med barn att göra. Jag kallas för Bibben och är 9 år. Jag har haft diabetes i 2,5 år och snart ska jag berätta om hur det är att ha diabetes. Diabetes är en sjukdom som blir allt vanligare bland barn och ungdomar i Sverige. Det betyder att det idag snart finns någon eller några i varje skola och förskola som har diabetes. Den diabetes man kallar diabetes typ 1. I Sverige har alla barn både rätt och skyldighet att gå i skolan. Därför är det inte bara föräldrar till ett barn med diabetes som behöver kunskap om sjukdomen. Det är alla vuxna som har med barn att göra. För alla barn med diabetes är en sak jätteviktig. Håll koll! Håll koll! Tjena, Bibben. Tjena. Hur är läget? Det är bra. Bra i skolan? Jättebra. Schysst. Det är kanske femte eller sjätte gången bara idag som Bibben nu ska mäta sitt blodsocker. Det gör han genom att ta ett blodprov. Och så har han gjort ända sedan han fick diabetes. Att ha diabetes innebär att man hela tiden, dygnet runt, måste ha koll på sitt blodsocker för att försöka hålla det på en så jämn nivå som möjligt. Det får varken bli för lågt eller för högt. Blir det för lågt kan man få en så kallad känning. Då mår man väldigt dåligt och i värsta fall kan man tappa medvetandet. Blir det för högt, ja då mår man heller inte alls bra. Och på sikt kan kroppen ta stryk. Vad tror du jag har? Jag gissar på 5. Jag hade 4. 4? 0,7. Det är bra. Hos alla människor svänger blodsockret upp och ner. Normalt hålls det i balans av det insulin som kommer från bukspottkörteln. Men när man har diabetes har de celler som producerar insulinet slutat att fungera och man måste därför tillföra insulin utifrån. Det kan man göra på olika sätt. Bibben gör det med hjälp av en pump som han sköter själv. Den är kopplad till kroppen med en plastslang och en nål. I början var det lite svårt att gå in på alla detaljerna och knapparna och sånt. Men numera, kan du det? Ja, nu kan jag det. Det är ganska enkelt nu. Här har jag min pump. Och här beställer jag hur mycket insulin jag vill ta. Så kanske jag vill ha 0,7. Och här vill jag bestämma hur lång tid jag ska ha den på. Och här har jag olika sorters typer av doseringar. Så, och sen när jag är färdig, har bestämt mig vad jag ska ta. Då trycker jag på den knappen, akt. Action. Och då kommer insulinet in? Och insulinet in här. Det går hit. Det här är som min bukspottkörtel som jag bär på hela tiden. Som jag kan ta fram och sånt. Istället för att du har bukspottkörteln inne i kroppen så ja, har du den i så pumpen jag utanför. Här. Och där har du insulinet. Precis. Som gör att du kan leva ett normalt liv. Men hur känner du när du är lite för låg? Det är ganska knottrig i benen. Eller så kan jag... känns som... Jag vet inte, jag kan inte riktigt gå så där jättebra. Eller, det är lite svårt att gå och darra mycket så. Och hur känner du dig när du är lite för hög? Jag kan bli rätt arg. Ibland så får jag ganska ont i huvudet. Idag känner sig Bibben och hans familj betydligt tryggare med Bibbens diabetes än vad man gjorde i början. Då var det mycket oro. Jag gick med mobiltelefonen klistrad i handen och i alla kafferaster, alla möten på jobbet. Och vi hade ju telefonkontakt hela tiden med skolan för att det är en sån stor omställning. Och det är en chock och det är jättetufft för...
för en hel familj att behöva anpassa sig. Och man är jätterädd att han inte ska klara av vardagen. Idag klarar Bibben mycket bra att själv sköta sin pump. Han mäter också själv sitt blodsocker genom att ta ett stick, oftast i fingret. Men självklart behöver ändå både han och hans föräldrar veta att det finns vuxna som vet vad det handlar om och som håller koll på honom under hela den tid han är i skolan och på fritids. I början visste jag ingenting. Väldigt osäker. Hur ska det här gå? Det är ju flera elever i klassen. Hur ska jag kunna ta hand om Bibben om det händer någonting? Och, ja. Det var ju några gånger där i början som jag kände att nej, det här klarar inte jag. Det här, jag vill inte ta på mig det här ansvaret om det händer någonting. Idag så flyter allting på. Man har fått en rutin på sakerna så att... Den här oron som jag hade, den har jag inte längre, för att jag vet vad jag ska vända mig om det är några frågor. Jag vet mycket mer nu. Jag har fått mycket kunskaper om det, så att skulle det komma fler elever med diabetes så har jag liksom inga problem att ta emot dem. Jag känner mig mycket tryggare nu i den situationen. Hej, hej, skulle jag kunna få en frukt? Vad då för frukt? Päron. Päron. Vad gör du ifall han känner sig dålig? Om han plötsligt börjar se dålig ut, vad gör du då? Alltså oftast så kommer han själv till mig och säger att nu känner jag mig låg. Och då frågar jag, vill du att vi ska ta ett stick? Eller ska vi ta en frukt? Och ibland så vill han ta ett stick. Och då tar han ett stick i fingret och sen tittar vi på vad värdet är. Och därifrån så får han frukt eller dextrosol som vi alltid har i klassrummet också. Om han skulle vara för hög, för det kan han ju också vara. Ja, då om vi nu har haft lektion och han säger att han känner sig konstig, kanske sitter och gäspar och ser lite trött ut, då är det ju tecken på att han kan vara för hög. Kan han ta ett stick och visa sig att han är hög, då får han ut och springa några varv på skolgården. Eller så är det på resten då spelar han fotboll lite extra mycket så att han får springa av sig lite. Tycker du att du på något sätt behandlar Bibben annorlunda än dina andra elever? Nej, det tycker jag inte. Inte nu idag. I början, det första året, då, när man själv kände sig osäker, då vill man ha extra koll. Kom ihåg att man var ute på raster extra och extra kollade. Hur går det nu? Han svimmar väl inte på fotbollsplanen om han blir låg eller så. Men inte nu mer, utan nu flyter allt på. Han är precis som en i klassen. Räck upp handen allihopa som vill redovisa idag. Oj, det var många. Ska vi börja med Kajsa? Sedan Bibben fick sin diabetes har han bytt skola. Idag går han på Vårfruskolan i Lund och där fungerar det mesta som det ska. Absolut, jag tycker det är en jättebra skola. Och jag vet också att är det någonting så ringer de så att säga. Vi har den överenskommelsen. Och skulle det vara som så att jag behöver komma dit, om till exempel pumpen inte funkar och inte kan lösa det själv, så vet jag att de kan ta rätt beslut under tiden också. Så det är bra. Det är inte bara i klassrummet och på skolgården som allt måste fungera. Det är också i högsta grad i matsalen, eftersom allt vi äter påverkar vårt blodsocker. Jag tycker att utmaningarna är egentligen de som ligger så att säga utanför den ordinarie matbespisningen. Det vill säga utflykter, fritidsverksamhet när man ska baka kakor, belöningar i form av socker. Men att... Det finns en otroligt stor förståelse från skolan och matbespisningspersonalen som ju engagerar sig och visar vad de kan göra och erbjuda olika möjligheter, hitta någonting som fungerar för honom. Vad blir det för mat idag?
Idag blir det kyckling, sötsur kycklingryta med ris. Ska Bibben äta det också? Han äter kyckling och rå ris och sen sallad till det. Så han får annorlunda mat då? Ja, det är bara för att den här, det är sötsur sås, så det är ju lite socker i. Tänker du varje dag när du gör maten på Bibben? Ja, ja. Det blir ju en vana. Hej Bibben. Hej. Vad hade du för värde? 7,9. 7,9. Okej. Okay. Vad ska du då ta för dos? Jag kan ta en etta. En etta? Ja. 70-30. Oj, vänta. 70-30. 70-30. En halvtimme. En halvtimme. Så. Så. Ja. Det är bra. Precis allt vi människor gör påverkar vårt blodsocker. Inte bara vad vi äter, utan också hur vi rör oss. När man lever med diabetes är detta en ständig balansgång. Det gäller ju att inte få för lågt blodsocker och heller inte för högt. Är det för lågt måste man genast äta något sött, till exempel dextrosol, druvsocker. Är det för högt är det precis tvärtom. Då ska man ha insulin eller röra på sig. All fysisk aktivitet sänker blodsockret. Men som alltid gäller det att hålla balansen. Blir det för mycket motion kan blodsockret plötsligt bli för lågt. Ja, det viktigaste är att man pratar med honom innan. Kanske ta en frukt innan han gör gymnastiken till exempel. Och sen fråga hur han känns. Och han är duktig på det, så att han kan säga om han är låg eller om hur han ligger, så att säga. Och då får vi göra någonting åt det, om det behövs. Vad är du rädd kan hända? Ja, jag är mest rädd att han kanske på under gymnastiken, att han kanske dippar ner sig lite för lågt och så. Va? Så du kollar honom efter också hur han mår? Kollar honom efter också. Det är ett långsiktigt perspektiv man måste ha. Att det är flera saker som samspelar. Det är motion, det är hur mycket man rör sig, det är något prov på gång. Är det, vad ska vi göra? Ska vi ut? Och hur ligger gymnastiken i förhållande till maten? Det är så många faktorer. Det är ju det är ett helhetsgrepp. Och det är inte en allergi som håller honom borta från socker eller håller honom borta från jordnötter. Utan det här är ju så mycket mer komplext. Som Bibbens läkare säger, det spelar ingen roll. Om man skulle äta exakt samma mat varje dag vid samma tidpunkt, det skulle ändå inte ha samma blodsocker. Och så är det för varje barn med diabetes. Ingen dag är den andra lik. Inget barn är det andra likt. Man måste lära känna varje enskilt barn för att förstå just det barnets behov. Nike är idag 4 år och här är hon på väg med pappa Finn till förskolan Tirfing i Lund. Kom Nike. När Nike insjuknade då kände jag faktiskt att nu går världen under. Alltså från och med idag kommer min värld aldrig mer att bli så lik. Just för att vi visste ingenting om det. Och den ena pratade om sockersjuka och den andra pratade om diabetes. Och jag kände vad är skillnaden. Och låt henne inte ha det ena eller låt henne inte ha det andra. Och vi visste inte. Men för mig det gjorde ont. Det gjorde ont och det blev väldigt, väldigt en rädsla. Nike var bara 2,5 när hon insjuknade. Vilket gjorde att hon kunde inte berätta för oss. Hur hon kände. Hon kunde knappt prata överhuvudtaget. Så att det var jättesvårt. Och detta ledde till att vi tog väldigt mycket blodprov för att hålla koll helt enkelt på henne. Mm. Och, gick hon på dagis då? Ja, hon gick på dagis och hade gjort sedan 1 år tillbaka. Så hon var ju ett dagisbarn redan. Hon skulle fortsätta på dagis då med diabetes? Ja, och det blev ju en rädsla för oss att hantera hur ska vi kunna lämna bort vårt barn till människor som inte kan någonting om diabetes. Vi kunde ju själv inte så där väldigt mycket. Mamma, ta socker! Ja, vi ska börja med att ta sånt väl? Det är så mycket som kan gå fel om man inte gör rätt, om man inte har rätt kunskap. Och det är ju inte det här bara att ge en dos. Jag kunde ju aldrig berätta för personalen att ni säger så mycket, utan man måste alltid tänka på faktorer, värme, det är kallt ute, rör hon sig mycket.
Är hon sjuk? Har hon en infektion? Det är ju så mycket faktorer och detta är ju jättemycket för personalen att lära sig också. Mamma! Ja, Annika? Kan man hämta mig? Ska jag komma och mäta dig? Okej. Okay. Ja, då gör jag det. På den lilla foten. På lillepytten. Då gör vi det. Ska vi ta andra lillepytten nu? Är du lite sprallig? Nej. Vänta. Nu får du ligga still. Perfekt. 4,3, Nike. Ska vi ta ett äpple nu? Ja, ett stort äpple. Ett stort äpple utan skal. Då hämtar jag det. Tack så mycket. När Nike fick diabetes tog Malin tjänstledigt ett halvt år för att hela tiden kunna vara tillsammans med Nike och personalen på förskolan. Vi satt och skrev ner långa listor. Det här är bra för Nike, det här är inte bra för Nike. Så här ska ni agera i en sån här situation. Och sen hade vi en väldigt mycket öppen dialog med personalen. Och när jag väl började släppa och gå tillbaka till jobbet efter julen, efter det halvåret, så kom vi överens om att de ringer till mig eller min man varje dag. Innan hon ska äta. Och det funkar jättebra. Micke, ska vi äta? Ta så upp filmen, gumman. Jättebra. Så, ska du ta fingret idag? Ska vi ta fingret? Nej. Okej. Nej. Vänta lite, Micke. Vänta rakt på. Redan nu ständigt försöker lära henne att ta blodprov och hon fixar lite själv när man får hålla ett vakande öga. Men det jag kan ge min dotter, det är att lära henne det jag kan. Och sen är det ju hon som så småningom kommer bli experten. Jag kan ju aldrig känna en känning, jag vet inte vad det innebär. Jag kan ju bara försöka förstå henne när hon beskriver. Och jag har ont i benen, mamma, jag har ont i huvudet, jag är snurrig, jag är darrig. Jag kan ju bara lyssna på vad hon säger. Men så småningom så måste hon hantera det själv. Så det bästa jag kan göra och vara en god mamma, det är att lära henne att själv. Men när den tiden är, det vet jag inte. Det är nu väldigt svårt att säga. Nej! Vet du vad, Nike? Nu är det bra. Jag vill inte. Jag vill inte. Inte. Sa jag. Nu måste jag göra detta. Inte så var jag. Vet du vad, jag märker att du är lite arg nu. Va? Och du brukar ju inte vara arg. Jag vill vara. Jag vet, hjärtat. Men du, kan du mäta mig då? Så får jag mäta dig. Mäta. Vill du sticka med först och kolla om jag är hög eller låg? Mm. Vill du det? Du har ingen diabetes. Du har ingen diabetes. Du har ingen diabetes, nej, mamma. Nej, jag har ingen diabetes. Nej, det har jag inte. Men hade jag kunnat byta med dig hade jag gjort det, hjärtat. Varför ligger hela denna madrassen här? Kunde jag ju... Ännu så länge behöver Nike all hjälp för att klara av sin diabetes. Inte bara av sina föräldrar utan också av personalen i förskolan. Där har man fått en extra resurs 4 timmar om dagen för att någon hela tiden helt ska kunna hålla koll på Nike. Och det betyder att idag kan alla i personalen så mycket att man kan turas om att hålla ett vakande öga på Nike. Men från början var det mycket oro, även om viljan var god. När vi fick reda på det först så tänkte vi att det här ska vi verkligen klara, vi vill ju verkligen. Men sen man liksom såg vad allt innebär, vad vi skulle göra, vad vi skulle lära oss, ta sprutor och blod. Prover och allt det här med maten, tänkte jag, det här klarar man aldrig, tänkte vi då. För det var så mycket, allting kommer ju på en gång väldigt så. Det är snart 2 år som Nika har haft diabetes. Och ni har lärt er väldigt mycket på den här tiden. Ja, oerhört mycket. Kunde man inte tänka sig att man har fått så mycket erfarenhet. Och hur mycket mer man kan och ju tryggare och säkrare man blir efterhand. Det är fantastiskt egentligen att man kan få lära sig det här. Idag känner du ingen oro längre? Inte så, nej, det gör jag absolut inte. Så det är fantastiskt. Mm. Berätta hur en dag går till.
Hon kommer på morgonen. Kom, nu går vi in. Nu går vi in. Mm, hon kommer på morgonen och det är pappa Finn som kommer och lämnar henne då. Och då har vi en liten överlämning. Han berättar hur det har varit där hemma, vad hon ätit till frukost och hur natten har varit. Hon har legat stadigt hela natten, ja. Och hon vaknar upp med 7,8. Ja. Hon har ätit lite mer till frukost. Ja, hon är inte förkyld och sådär. Så att, tror ni att det ska vara konstigheter då? Nej, vi ska ha lite kalas och sådär idag. Så, ja. Så ringer vi Malin idag. Ja. Hur många år fyller du idag, Astrid? 1, 2, 3, 4. Ja. 4 år fyller du? Ja. Idag är det en flicka som fyller år här på förskolan. Ja, vad innebär det med maten? Jo, det innebär att då brukar vi fira det med lite glass. Och den får barnen i samband med att vi äter mat efter maten. Och det får Nike ta en glass också? Ja, det får hon. Och då ser vi värdet det och bestämmer oss för insulindosen då. Vad hon ska ha. Så hon ska ha glass, då kanske hon ska ha lite mer insulin. Är det viktigt detta att hon får vara precis som alla de andra barnen? Absolut, det är jätteviktigt och det går faktiskt att få det att fungera så här. Och det har vi ju märkt att det går jättebra. Vi ringer föräldrarna innan vi ska äta. När vi har tagit provet då 11:00, då ringer vi föräldrarna och berättar så mycket har hon nu och vi ska äta det och det. Nu ska vi äta mat. Vi ska ha köttbullar och potatis och sås idag. Och sen, så ska vi ha lite glass för att det fyller i år. Och så bestämmer vi tillsammans med föräldrarna. Och vi själva försöker också tänka ut så vi också får den erfarenhet och lär oss hur mycket insulindos hon ska ha. Tror du att vi en dag skulle kunna avgöra det där själv och våga ta det ansvaret? Ja, det har hänt ibland att vi har gjort. Ja. Vi ska bara ta insulinsprutan, sen så får du glass, okej? Okay? Det var 3 enheter så det blir 6 knep här. 1, 2, 3, 4. Nike får sitt insulin med en spruta, en så kallad penna. Hon har ingen pump som Bibben, utan varje gång hon ska äta måste hon få en dos insulin. Och hur stor den är beror alltså på vilket blodsockervärde hon har just då, vad och hur mycket hon ska äta, liksom vilka aktiviteter som är planerade för eftermiddagen. Är man många barn i grupp så är det konstigt om det blir konflikter. Och konflikter är många gånger det man lär sig av. Och vi är ju där för att hjälpa barn och lära dem i hur man hanterar konflikter. Men om Nike blir arg, är du då orolig för att det ska vara något fel på hennes socker? Det kan hända att man funderar över det, ja. Precis, och det är det man måste lära sig. Och det är bra att hon också lär sig detta själv. Men även om Inger och hennes kollegor lärt sig mycket om diabetes, känner Inger att hon ibland måste diskutera med sjuksköterskan i diabetesteamet. Det var jättebra att du kunde komma hit. Jag är så glada för det. Så vi har några frågor och funderingar vi skulle vilja ställa till dig. Ja. Och det är lite det här med värdena. För de kan ju växla ganska mycket. Ibland kan det vara väldigt... Blodsocker. Ja, precis. Ibland är det väldigt lågt. Ibland är det väldigt högt. Och i de lägena är det här, hur mycket påverkar det Nike till exempel när hon är väldigt hög och man gör något, hon vill kanske inte göra någonting. Kan man då pressa henne och ställa krav att hon ska göra de sakerna som vi kanske har planerat när hon är väldigt hög? Det kan vara svårt att avgöra det många gånger. Kan du ge exempel på? Är det ni till exempel om vi sitter och har någon språklek till exempel och gör olika saker och hon kanske inte vill då. Då kan ju vara att hon är väldigt hög. Ska man, hur ska man då förhålla sig till detta? Går hon undan och då? Vill hon gå, då kanske vill inte vara med eller sådär och springer därifrån. Yeah. Och samtidigt är det viktigt att man kommer med i gruppen och så, va? Så det är lite... När du säger det här så kommer jag spontant att tänka på att man ska ju aldrig lämna ett barn med diabetes ensam. Nej. Så de får aldrig gå iväg. Nej. Ensamma. Så att om Nika vill gå iväg så får man ju först kolla hennes blodsocker, och det gör ni ju säkert. Ja, och se vad det är. Mm. För att det vanliga för små barn, det är ju att man reagerar genom att bli trött. Mm. Och hon kan kanske inte själv säga. Nej, precis. Så ni är ju viktiga för henne att sätta ord på hennes
på hennes förnimmelser, hur hon precis. Känner sig. Ja. Mm. Men då vill hon inte vara med på språkleken. Nej. Jag tycker det är viktigt att normalisera att hon ska vara med på samma saker som de andra i allra största utsträckning. Men så måste man kunna göra undantag. Och ju mer ni lär känna henne och kan tolka henne så bedömer ni själva när ni ska göra de här undantagen. Ja, barn med diabetes är ju inga robotar som gör allting likadant från gång till gång. För ibland kommer jag ut på skolor och så säger någon lärare men vi behöver ingen information för vi har redan en pojke som har diabetes. Men att man känner en familj och ett barn som har diabetes innebär inte att man känner alla. Nej, och medan somliga barn redan tidigt tar ett väldigt stort ansvar själva och kan sköta insulinbehandlingen som små professorer. Så är andra mer disträ och kan även i både 7:an och 8:an behöva påminnelse och hjälp att komma ihåg och ta sitt insulin och tolka värdena. Så det är väldigt olika hur snabbt barn mognar och deras personlighet. Och det är ju vi vuxna som måste hjälpa dem med deras egenvård så att de får det stöd som de behöver i olika stadier. De hade bråkat någonting med gungan, tror jag. Men det löste sig nu. Vet ni vad? Filip och Ulrika, jag får bara prata med Inger om hur dagen har varit. Ja. För ni hade tydligen bråkat vid gungan. Jag vill bara höra vad som hade hänt. Förlåt. Det löser sig nu här som du ser. Ja, och det är bra när det gör det ju. Ja, precis. Ja. Ja, nu verkar de hur. Ja. Ska de gifta sig igen? Ja, precis. Så är det så här. Ja, men vad bra. Ja. Köttbullar har vi ätit och hon är glad för sin lingonsylt utan socker. Så den gillar hon, ja. Så att jo, det har varit bra. Så hon har ätit bra med mat. Strålande. Ja. Tack snälla för idag. Tack för idag. Ses vi imorgon. Ja, gör vi. Ja. Hej då. Min största rädsla är ju den dagen Nike ska lämna nu Tefing och då ska vi börja om på ny kula igen. Och det är ju inte säkert att vi får en ny resurs eller någon ny som är lika engagerad som den personalen vi har idag. Och det är inte roligt att vara mamma och behöva lämna sitt barn till någon som du inte är helt trygg med. Ja, alla ska kunna känna sig trygga i skolan och i förskolan. Barnet, föräldrarna och också sjukvården. Sedan 2009 har Socialstyrelsen utfärdat föreskrifter om hur detta ska ske. Det ska finnas en egenvårdsplan för varje enskilt barn. Och den handlar om vad just det barnet kan eller inte kan. Och vad just det barnet behöver för hjälp i skolan och i förskolan. Rosita Ilvered är landets första diabeteskonsulent. Hon åker runt i Jönköpings län och informerar i skolorna om diabetes. Och se till att egenvårdsplanen blir ifylld. Ja, den här egenvårdsplanen, den är ju viktig att man fyller i. Om man har ett barn som får någon behandling i skolan utav annan personal så ska man fylla i en egenvårdsplan. Och där står det ju ja, dels vilken lärare som har ansvar, vad man ska göra i samband med att man får en känning. Vilka symptom man har på sin känning och vad barnet klarar själv när det gäller att ta sitt blodsocker och ge insulin då. Och sen ska den skrivas på av både skolpersonal, förälder och sjukvårdspersonal då. Innan har det inte funnits något sånt utan sjukvården har ju mer bara släppt egenvården till skolpersonal och föräldrar att det får de fixa själva. Så det blir ju lite mer tyngd i det. Och då är det också viktigt att man har en diabeteskonsulent som kan åka ut och fylla i kunskapsbristen då. Mm. Och så ska ni skriva på det med då. Ja, tyvärr är det väl så fortfarande många blandar ihop typ 1 och typ 2 diabetes. Och att de tror att barnen har levt felaktigt med sin kost och så. Och de kan ibland ställa frågan att oj, kan hon redan ha fått diabetes? Kan hon verkligen ha gjort så mycket fel vad det gäller att äta sött och sånt? Är det beror på och sånt? Så det finns ju helt klart ett glapp där i den kunskapen vad diabetes typ 1 är för något. Det forskas idag mycket om diabetes, både om orsakerna till sjukdomen och hur man smidigast ska hantera den. Det som man tidigare kallade barn- och ungdomsdiabetes, diabetes typ 1, innebär ju att de celler som normalt producerar insulin av någon hittills okänd anledning helt har slutat att fungera. Den moderna insulinbehandlingen eftersträvar att så mycket som möjligt likna kroppens normala insulinproduktion.
Det betyder behandling dygnet runt med pump eller penna i hemmet lika väl som i förskolan och skolan. Och det ställer krav på alla. Eva Örtqvist arbetar på Astrid Lindgrens barnsjukhus i Solna och är specialist på barndiabetes. Jag brukar tänka att man behöver ha nästan flera olika nivåer av kunskap. Dels behövs, skulle jag ju önska, att det fanns en mycket större allmän kunskapsnivå i samhället överhuvudtaget om barn med diabetes. Om varför barn får diabetes, det vill säga det vet vi ju inte säkert då. Att man tog bort en del av fördomarna om varför man får diabetes. Att man har ätit sig till det och så vidare. Den allmänna kunskapen, så att vi visste att barn, att det fanns den kunskapen. Men sen är det allmänt om barn med diabetes. Om högt blodsocker och lågt blodsocker och hur man, ja, det här praktiska lite grann. Och sen den tredje nivån, den högsta nivån kan vi säga då, det är ju faktiskt just det här barnet. Just Kalle eller just Lotta. Hur ser deras diabetes ut i den här åldern? Och framförallt, hur är Kalle och hur är Lotta? Hur mycket klarar det här barnet själv och hur mycket behöver en påminnelse om? Vi har macka. Ja, tack. Varje barn är ju en egen individ. En del barn äter, en del barn äter sämre. En del barn blir mer stressade och uppvarvade i olika situationer. Och likaså kan barnen visa väldigt olika tecken på lågt blodsocker. En del kanske bara blir stillsamma och blir sittande i ett hörn. Och det kan ju vara skönt på en förskola att någon åtminstone sitter still. Men om det är barnet med diabetes, då bör man vara lite vaksam och kanske gå fram och mäta blodsocker och se så att inte det beror på ett lågt blodsocker. En del barn blir istället väldigt uppvarvade och springer runt och så. I dagens skola så behöver man ofta skapa extra resurser. Men det betyder ju inte att det är bara en person. Det tycker jag är väldigt viktigt. Jag har varit med om diabetesbarn som inte har kunnat gå till skolan vissa dagar därför att resursen, den personen som kunde det här och hade lärt sig det, var borta själv. Och då kunde barnet inte gå till skolan och det är inte okej. Alla barn har rätt att få gå till skolan, även om man har diabetes eller någonting annat. Så att man ska ha flera vuxna i varje grupp som kan, så att man ska kunna gå till skolan även om den personen som man brukar ha som sin hjälp är borta. Det ger ju en enorm trygghet i en personalgrupp om man vet att det är någon annan som kan ta över. Jag har jobbat jättemånga år med det här. Jag slutar aldrig att imponeras över den enorma kraft som finns hos både barn och ungdomar och föräldrar i att kunna ta till sina kunskaper och hantera den vardag som man måste göra och gå vidare. Det är fantastiskt att se den möjligheten, det som finns i människor när man verkligen måste. Och så tar vi mäter henne. Tror hon är hög eller låg? Var hon låg? Och vad gör vi när hon är låg, Nike? Precis. Då behöver hon ju druvsocker. Nej, hon behöver inte. Hon behöver inget druvsocker. Hon var inte så låg då? Då, där. Då blir det noll. Vilket råd skulle du vilja ge till kollegor som kanske precis har fått ett barn med diabetes på skolan och känner samma oro som du gjorde en gång? För det första så att man tar reda på så mycket man kan. Kunskapen är viktig så att man vet vad som händer när ett barn med diabetes blir låg eller blir hög. Vad man kan göra då. Det är ju viktigt att man sätter sig in i det. Sen det här med exakta vilka värden som betyder vad och så här, det kommer efterhand. Det viktiga är att man vet vad man ska göra. Och sen också att man har en tydlig arbetsfördelning. Vem som har ansvar för vad. Det är obligatorisk skolgång i Sverige, så hon har rätt att vara på en skola där jag kan känna mig säker när jag lämnar henne på morgnarna. Att inget kommer att hända. Och det här är en sjukdom som man har 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året. Den tar aldrig paus. Och det är också någonting folk inte förstår i omgivningen. Att man tror att men ge henne en spruta eller sen är det bra. Eller det är aldrig så. En dag är aldrig lik en annan. Och att olika förutsättningar gör att vi ger olika doser. Och vi håller alltid koll på henne.